Jag heter Janne Pettersson och jag är biodlare sedan mitten på 70-talet och jag har haft bin här i botaniska 10 år ungefär. Och från början var det visningskuper bara och sen blev det vanliga kuper. Och nu har vi böckfästbin som övriga Sverige har nästan allihop. Och nu ska vi byta till nordiska. Så vi ska åka på studieresa till Nordens ark som är lite av ett centrum för nordiska bin här i Västsverige. Ja, i projektet här med nordiska bin så ingår att vi ska analysera pollenet från böckfästbin och samlar jag in var 14:e dag och så fryser jag in detta. Och så ska jag lämna det till Åsnedal som är pollenexpert och ska analysera och så ska det jämföras med nordiska bin om de samlar samma slags pollen eller om de hittar på något annat. Hej, Mats Niklasson heter jag. Jag har jobbat här på Nordens ark sedan 2011. Jag är involverad och ansvarig för forskningsprojekt här på Nordens ark. Idag ska vi titta närmare på den forskning och det arbete, bevarandearbete som vi gör kring det nordiska biet. Nordens ark är en privat ideell stiftelse. Vi jobbar med en hel massa projekt kring utrotningshotade arter, utrotningshotade djur men också växter. Det är både svenska och exotiska djur. Vi jobbar med gamla lantraser, det är precis där vi står idag. Och vi jobbar med nordiska bin som vi står framför vår visningskupa här. Nordens ark startade 1989 och har en himla massa besökare. Men vi har också en himla massa mark till vår djurpark. Och det är där jag har jobbat mycket med restaurering av de här markerna. Just nu jobbar vi med blomrestaurering, ganska stora projekt där vi förbättrar läget för pollinatörerna där de nordiska bina ingår. Honungsbiet är ju ett väldigt speciellt djur. Det är en social insekt. Det är inte många insekter som är sociala som lever i stora kolonier. Så honungsbiet är extremt annorlunda i insektsvärlden. 1 miljon år gammal som art. Och många tror att honungsbina är en domesticerad art, precis som våra kor och lamm och så vidare. Men det är helt fel. De klarar sig alldeles utmärkt i det vilda. Och förr i tiden så levde de helt vilt i ihåliga träd. Tack vare att det är så få ihåliga träd och att vi har börjat ta hand om bina i kupor så finns det väldigt lite bin, honungsbin i vilt tillstånd. Men de förvildar sig lätt. I USA så finns det väldigt mycket förvildade bin i ihåliga träd som har kommit från Europa. Men det finns också i Europa och i Sverige så sätter sig en svärm ofta ute i skogen och kan kolonisera ett ihåligt träd. Ja, som sagt, Nordens ark är då djupt involverade i ett långsiktigt bevarande projekt som drivs av föreningen Nordbi kring det nordiska biet. Och det syftar bara till att öka kunskapen kring det nordiska biet och att få fler och fler att använda det nordiska biet. Sen 2 år så driver vi ett forskningsprojekt, forsknings- och informationsprojekt kring det nordiska biet. Där vi jämför det nordiska biet med de vanligaste underarterna som finns hos biodlare i Sverige. Det nordiska biet har helt trängts undan och är ungefär 0,5-1% av alla bikuper i Sverige är nordiska bin. Så det har tryckts tillbaka helt oerhört. Och det här har skett under hela 1900-talet. Med början i slutet av 1800-talet så trycks det nordiska biet tillbaka av importerade bin. Framförallt italienska bin, men också andra österrikiska och nu mer en hybrid som kallas för buckfast. En vanlig fråga är varför ska vi bevara alla gamla lantraser? Precis likadant med nordiska bin. Varför ska vi hålla kvar vid gamla dåligt producerande lantraser som bara kostar att hålla? Och det är egentligen en fråga som är mycket mer än att handla om hur mycket honung de kan producera, vilket är en ofta drivande faktorn för många biodlare eller har varit det historiskt sett.
Och det handlar om att bevara en genetisk bredd, genetisk mångfald. Och det nordiska biet har med all säkerhet egentligen en bättre lokal anpassning till det klimatet här uppe i Norden. Och det är en av de sakerna vi vill undersöka i det här projektet. Det finns nämligen väldigt lite av kunskap kring det här. Det är väldigt mycket av, jag skulle vilja säga, mytbildning och historier som går kring vilka biunderarter som är bäst och inte. Nordiska biet är då en ursprunglig art för hela Väst- och Nordeuropa. Hela ett stort område har varit dominerats av det här svarta eller mörka biet. Och det har faktiskt blivit helt utrotat i flera europeiska länder, till exempel Belgien. Och man jobbar på precis samma sätt som i Sverige med att bevara det mörka nordiska biet i föreningar som ideellt jobbar med det här. 1990 var läget helt kritiskt och det fanns nästan inga nordiska bin kvar annat än i norra Sverige där man tar ett initiativ och startar föreningen Nordbi då för att skapa avelsstationer och få in och få tillbaka det nordiska biet i odling igen bland svenska biodlare. Så 1990 startade då föreningen Nordbi och det var ett norrländskt initiativ för det var främst i Norrland de här sista odlarna av nordiskt bi fanns kvar där det nordiska biet också är väldigt härdigt. Och idag jobbar man på flera håll även i Sydsverige med att få tillbaka det nordiska biet med avelsstationer och så vidare.